Okay.
Salada. Investering för framtiden. Och priset heter ju efter en legendarisk spelare, Mats Anderssons minnesfond. Jag tänkte dra motiveringen för årets prisdagare. Han är en spelande back, en god kamrat i laget. Han är ett föredöme såväl på som utanför isen. Och han brinner verkligen för sin sport. Trots att han fortfarande är pojklagsspelare har han tagit en ordinarie plats i LHCs B-junior i år, där han dessutom är tongivande spelare.